Han är ju realist på ett sätt. Och samtidigt en väldigt anspråkslös människa. Para mí es el filósofo más viviente más importante que conozco y al mismo tiempo como la personificación del intelectual europeo. Ja, jag har nog ansett att det har varit en av livets verkliga gåvor för mig att jag har fått ha en sån vän som Georg Henrik som utan åthävor alltid har stått vid min sida, icke minst under krig. Jag blev krigsinvalid, låg på krigssjukhus i över ett år. Georg Henrik kom ständigt och hälsade på mig på krigssjukhuset och det var stimulerande då liksom alltid när man var med Georg Henrik att man kunde tala om det som man tyckte var liksom djupare problemen. Med ett föredrag som jag har lovat hålla vid ett möte i september i Österrike. Idea och progress är rubriken för seminariet. Det är ju ett tema som jag själv tidigare har behandlat, framförallt i en uppsats som heter Myten om framsteget. Vi lever i en värld som håller på att bli vansinnig. Genom sin kommersialism, sin konsumism, den fruktansvärda miljöförstörelsen som undergräver sin egen existens med tillhjälp av sin så att säga, största tillgång, största gåva, nämligen det mänskliga förnuftet. Jag kommer ihåg att jag frågade min far vad en filosof var. Jag kommer inte ihåg vad han svarade direkt, men han gav mig två böcker att läsa. Och den ena var Hans Larssons psykologi och den andra var en tysk bok, Ein Leitung in die Philosophie av Wilhelm Jerusalem. Och det var genom det här, den lektyren sedan Larsson och Jerusalem som jag levde mig allt mer och mer in i filosofin och förstod egentligen från första början att det var nog det här som jag ville sedan syssla med i livet. Du minns inte riktigt vad din pappa svarade dig, sa du. Vad skulle du själv ha svarat en 12-åring som frågar vad är en filosof? Jag har aldrig blivit ställd inför frågan så att jag vågar inte säga vad jag skulle svara. Jag tror att det enda jag kunde säga är försöka ge något exempel på filosofiska frågor, till exempel om kunskap, sinneskunskap och hur den kan vara bedräglig och hur verkligheten visar sig vara annan än vad den ser ut att vara. Det skulle vara ett sätt att närma sig det. Ett annat är tacksamt fält för sån pubertetsfilosofi är frågan om viljans frihet. Om man kan vilja det som man vill göra eller om det finns något som bestämmer hur saker måste bli. Och som solkatten blinkar till i köksfönstret
ser han i ett hastigt svep hela sitt liv passera från den stund när han ställde frågan till sin pappa och fram till idag när han själv är filosof och därtill har blivit så berömd att han nu ska resa till Mårbacka och till Sunne i Värmland och mottaga själva Selma Lagerlöfs litteraturpris. Georg Henrik von Wright är filosofen. Och hur gärna skulle jag... Hans lysande formulering av det krav på ett förnuftigt handlande som tidens problem ställer. Så löd motiveringen när Selma Lagerlöfs litteraturpris för första gången gavs till en filosof. Det var sommaren 1993. Och i uppvaktningen ingick också en litterär vandring i Göran Tunströms Sunne. Jaha, nu har vi kommit till den här tråkiga platsen. För detta var förut modemagasinet som ägdes av Fanny Huss. En dam som hade det här konstiga ordet chicka hattar inkomna. Och jag tyckte alltid det var så fantastiskt med chicka hattar. Och hon var en liten spetsprydd äldre dam som i och för sig inte kände Selma Lagerlöf. Det är min historia. Utan den som kände Selma Lagerlöf var en barnmorska som bodde längre bort i samhället och som var kär i Sven Hedin. Ska vi ta och åka upp till prästgården och så bara titta upp på kyrkogården. Det är väldigt vackert där. Det gör vi. Spelade faktum att du växte upp då i Selma Lagerlöf-miljö, spelade det någon större roll? En oerhörd roll. Jag hatade ju kärringen först och första åren därför att det var det enda som pratades om då. Att vem var förebilderna var och sådär. Och pappa hade träffat henne och mamma hade sjungit ute i vår hage för henne när hon gick på Molkholms folkhögskola. Och så där. Men sen då, så jag vägrade ju besvara frågor som handlade om sånt som handlade om 1800-talet. Författare som födda på 1800-talet besvarade jag aldrig frågorna om, för jag skulle bli Rimbaud jag eller något sånt där. Och sen då var jag tvungen att läsa henne när jag fick ett pris som heter Mårbackapriset. Och då såg jag ju vilken gigant, och det var ju Kejsaren som jag läste då först. Men det var inte högläsning i mitt hem? Jo, jämt. Så att jag fick ju dessa böckerna i... En som jag läser, alltid läser, största fascination är Knut Hamsun. Och till en del är för att jag tycker att han är så obehaglig. Hans stora för hans rika fantasi och att han är en stor författare, det vill väl nu ingen förneka. Men det är inte därför att jag skulle tycka om det som han säger eller skildrar. Men det som jag har en stark känsla med honom och stor beundran är hans absoluta behärskning av de språkliga uttrycksmedlen. Att varje ord, där påminner han om Tolstoj kanske lite, att vartenda ord och kanske vartenda skiljetecken är precis just det som ska stå på det stället. Och att språket liksom är smidigt i hans händer, eller vad man vill kalla det, på ett alldeles enastående sätt. Det tycker jag gör Hamsun till en av världslitteraturens stora. Sen är det en annan sak att Hamsun som karaktär, jag tänker nu inte på hans krigsengagemang, det var nu sedan ytterligare en förvillelse, men man förstår den mot bakgrunden han skriver. Jag tycker att hans liksom livssyn och människosyn är mig inte alls tilltalande, men det gör det kanske att jag är ännu mer fascinerad av honom. När Jörn Henrik och Elisabeth var här och hälsade på, så gick han här ute mot det så kallade lusthuset över gräsmattan. Och då hade jag en god vän här som tittade efter honom och sa att där går den sista gentlemannen. Det var rätt uttryckt. Jag kommer ju att ge ut på våren nu 95
ett slags ungdomsminnen. Det är en bok som jag har tillägnat Jörg Henrik till minnet av vår gemensamma resa 1937 till Italien, som ju för oss båda var en enormt genomgripande resa. Vi reste under 3 månader omkring i hela Italien och så allt vad vi nu då kunde tänkas intressera oss för i fråga om konst, arkitektur och också intellektuellt. Vi läste Dante, vi lärde oss båda tror jag italienska genom att läsa Dante och Benvenuto Cellini som vi båda uppskattar. Vi befinner oss alltså i Trinity College Fellows Garden som jag tycker att det är mycket, mycket vackert. Det var ett ställe bland annat som jag mycket ofta, redan när jag var här som studerande före kriget tillsammans med Wittgenstein brukar vandra i. För han tyckte mycket om den här Fellows Garden. När du först kom hit 1939, vad var det som gjorde att du valde Cambridge då? Det var rena tillfälligheter kan man säga. Om allt hade gått fredligt i Europa till så hade jag förmodligen rest till Wien. För att min filosofiska uppfostran var närmast i den så kallade wienerpositivismens anda. Och min lärare i Finland, Eino Kaila, hade själv varit i Wien ett antal år och dit hade jag väl följt honom i hans fotspår när jag själv hade graduerat. Men sen kom herr Hitler emellan och la vantarna på Österrike. Den här kretsen i Wien skingrades för vinden och Wien blev då en andlig öken. Att jag sedan valde Cambridge berodde närmast på det att jag hade ett ämne för min doktorsavhandling, induktionslogik, som jag visste att några forskare i Cambridge hade sysslat med, bland dem också den berömda ekonomen John Maynard Keynes. Då måste man förklara kanske vad induktionsproblemet är, och det är inte så konstigt. Alltså det är frågan hur man kan, för att ta ett alldeles trivialt exempel, låt oss säga, korpar, åtminstone på våra breddgrader, är svarta. Det är ett slags typexempel på en svart fågel. Den korpen och den korpen och den korpen och alla som vi kanske har sett har varit svarta. Och så betraktar vi det som en alldeles naturlig sak att kunna säga att alla korpar är svarta. Om en fågel är en korp så vet vi att dess färg är svart. Och det här är ett exempel på ett induktionsslut. Men å andra sidan, det kan ju hända att man misstar sig. Och det är det som skapar ett problem som då kallas induktionsproblem. Hur kan man vara säker på att de här induktiva slutsatserna då verkligen stämmer? Och här kommer sannolikhetsbegreppet in. För att man kan då säga att ja, alldeles säker på det kan man ju inte vara 100%. Det kan finnas undantag och det finns också. Men sannolikheten är i regel mycket stor att den här induktiva slutsatsen ska hålla streck. Och då uppstår frågan att vad är då sannolikhet? Det är ett problem som mycket har intrigerat filosoferna som då hänger intimt samman med det här induktionsproblemet. Så att det var de här två sakerna, induktiva slutsatser och sannolikhetsbegreppet som då var liksom kärnan i min doktorsavhandling. Då fann jag ju till min stora förvåning att Ludwig Wittgenstein, vars filosofi ju hade haft en väldig betydelse just för den här Wien-skolan, att han faktiskt
levde och verkade i Cambridge. Han gjorde ett kolossalt intryck, vilket också återspeglas i det att, vilket jag har funnit senare, att i de dagboksanteckningar som jag förde då och som jag fortsatt med under hela mitt liv, så skrev jag faktiskt efter den första föreläsningen att jag aldrig har mött en människa som har gjort ett så starkt intryck på mig som Wittgenstein. Men det var lite dramatiskt. Jag väntar snällt vid dörren till det rum där han skulle hålla sin föreläsning, och när han kom så presenterade jag mig och sa att jag hade professor Brods tillstånd att höra hans föreläsning. Och sen höll han då denna föreläsning som sagt fascinerade mig, det är så oerhört, trots att jag knappast kan säga att jag förstod så mycket av den. Men det handlar om matematikens filosofi. Men vid föreläsningens slut så fick han ett vredesutbrott som riktade sig nog tydligen, fast han inte nämnde mig eller pekade på mig, men riktade sig mot mig. Alltså en visitor som var där, som var ovidkommande och som inte hade någonting där att göra och som helst skulle hålla sig borta. Så att det hela fick ett dramatiskt slut som inte kunde klaras upp då. Men att gudskelov, jag tvekade länge, skulle jag då helt enkelt förstå att jag var ovälkommen och inte kunde följa med, eller skulle jag göra ett försök att ändå förklara mig, vilka, och jag beslöt mig gudskelov för det senare och skrev ett brev där jag berättade lite vem jag var och vad jag ville. Jag hade adresserat honom Dear Sir, och han svarar på samma sätt. Han säger så här: I shall try to explain why the presence of two, det måste ha varit någon annan också, olycklig människa, two new people in my class the other day greatly disturbed me, och så vidare. Men det slutar med en vänlig ton. Vi träffades också, och det var en helt vettig förklaring som han gav. Terminen höll på att ta sig slut. Han sa, jag kan ingenting förstå av dem nu, men eftersom jag inte varit med från början, men om jag stannar här och är här nästa termin, vilket jag skulle vara, så är jag välkommen att då vara med på dem, vilket jag sen också var. Trinity College med sitt vackra bibliotek från 1695. Det ritades förresten av samma arkitekt Christopher Wren som också gjorde St. Paul's katedralen i London. Biblioteket och Trinity har genom decennierna förblivit en andra intellektuell hemvist för Georg Henrik von Wright. Den unge studenten från Helsingfors måtte ha gjort ett djupt intryck på den store filosofen Wittgenstein, som annars var ganska intolerant mot sin omgivning. För efter det första mötet, det som slutade så snöpligt, inleddes en bekantskap som skulle djupna till livslång vänskap. Och när Wittgenstein 1948 lämnade professuren i filosofi vid Trinity föreslog han Georg Henrik von Wright som sin efterträdare. Det var året 1948 som var det politiskt kritiska året i mellersta östra Europa, och vi hade vår kris med ryssarna. Tillvaron i Finland kändes mycket otrygg. Så jag beslöt efter stor tvekan att ändå lämna in min ansökan till professuren. Men sen så löste vår goda president Paasikivi i överenskommelse med Stalin vår situation så att det kändes tryggare i Finland igen. Och då återtog jag min ansökan och ansåg att därmed var saken klar. Det var därför den största överraskning som jag någonsin har haft i mitt liv. När en dag i maj, när proceduren med att besätta lärostolen drog ut ganska långt på tiden, när plötsligt en dag fick ett telegram från de församlade elektorer, som de kallas här, elektors för professuren, fick ett telegram från dem där de, medvetna om att jag inte längre var en sökande, likväl erbjöd mig den här tjänsten. Och då så att säga, trots alla de motargument som jag själv hade byggt upp under de föregående månaderna mot att bli professor i Cambridge, så kunde jag inte motstå det ändå mycket, mycket smickrande erbjudande som det var, och telegrafera tillbaka att jag kommer.
Vi sov i de där centerna som var där. De var domestikerna. Man var ganska isolerad, det måste jag säga. Och allt liksom som hänt social life, det försiggick ju i college. Där kunde Jörg Henrik träffa sina kollegor och vänner. Där kunde han ta med gäster för dinner. Och jag satt ju här hemma med barnen förstås. Så att nog fanns det ju också umgänge. Och sen genom att det kom så mycket människor till huset som bodde hos oss, så livade det ju nog. Men på ett sätt känner man sig nog lite diskriminerad som kvinna. Förstod Georg Henrik det på den tiden? Nu tror jag att jag insåg det, och jag skulle säga att det var kanske också ett motiv varför jag inte ville bli boende här. Just det att de sakerna ju visserligen förändras sedan dess betydligt, men just det att jag nog insåg att det var svårt att vara fru i Cambridge. Och man såg också många exempel på hur äktenskap gick i kras. Det var något mycket, mycket exklusivt, maskulint samhälle. Så det gick alltså inte att ta med sig, du fick inte följa med in i matsalen? Nej, då, gubbe var det. Det är därför jag känner mig främmande där fortfarande och går med en viss skräck varje gång jag ska äta där. Det fanns nämligen en tid då man, först fanns det fanns en ladies night, och då fick fellows ta en damgäst. Och så fanns det en tid då en fellow fick ta en dam efter överhuvudtaget, men icke sin fru. Så det var kanske för att man var rädd för att det skulle bli ett ställe dit man då gick med sin familj. Att det skulle bli en vana. Ja, just. Men numera så är det nog fritt fram också för fruarna. Men bland alla gäster som kom och for och bodde här så fanns också Wittgenstein under en tid. Då, ja, när han var ganska under, så... Ganska lång tid också. Han var i olika repriser. Dels låg han sjuk här. Man kan ju gissa sig till kanske att han alla gånger inte var så alldeles lätt att ha i huset, i synnerhet som han var sjuk. Nej, det kan man säga. Det var han nog inte. Men genom att han var sjuk så kunde man ju förlåta hans nycker. Man förstod att han hade det illa, och det hjälpte väldigt mycket till att man stod ut med honom. Oväsen tyckte han inte om. Han tyckte att våra barn var bråkiga. Det är ett känt faktum. Det finns dokumenterat i tryck. Ja, och så tyckte han att han sa något mer än så. Vad var det han sa? Ja, du vill att jag ska upprepa. Ja. Han sa att they are just like monkeys in a cage. Och det var ju inte så roligt för den mamma. Men han tyckte också att vi var dåliga barnuppfostrare. För han sa en annan sak som också finns dokumenterad i tryck. Och det var att when you say no to a child, you must be like a wall and not like a door. Och det var väldigt, det har jag tänkt på många gånger efteråt. Det har hjälpt mig liksom att lära mig att inte säga nej om det inte är absolut nödvändigt. Och då ska det vara nej. Och då ska det vara nej. Då ska det vara a wall. Trinity College har genom seklen fostrat många stora författare, politiker och vetenskapsmän. Lord Byron till exempel, och Isaac Newton, för att nu bara nämna ett par. På 40-talet fanns förutom Wittgenstein också ekonomen John Maynard Keynes och filosofen Bertrand Russell, som senare båda skulle spela en stor roll i samhällsdebatten. Men här och då fanns ingen diskussion i den tidens frågor. Nej, det fanns det inte. Jag har heller aldrig med Russell diskuterat sådana frågor. Jag kände honom inte särskilt bra, men vi råkades nog ett antal gånger, och det var mycket angenäma möten som vi hade. Jag var själv vid den tiden mycket lite det som man brukar kalla samhällstillvänd. Politiska och kanske sina sociala frågor intresserade mig i rätt så ringa grad. Jag var intresserad nog av historia alltid, det var vid sidan av filosofi och matematik mitt största intresse, och historien med alla dess tragedier och turbulenser, det har alltid fascinerat mig väldigt mycket, men det har mera fascinerat mig som ett slags tavla över mänskligt liv som man kan betrakta och
avnjuta som ett estetiskt objekt. Det är först långt senare som det här har blivit, de här frågorna har fått ett annat grepp om mitt sinne. Dubbla problematiken, teknikens inverkan på livets villkor respektive människans förhållande till naturen, som nog har varit två centrala, eller de två centrala temat för mitt tänkande senare över mänsklighetens situation och mänsklighetens framtid. Du har ju skrivit också om nödvändigheten att vi på något sätt hittar en väg tillbaka, alltså att skruva ner kraven på bekvämlighet och hejda den utveckling som fortsätter att plundra jordens resurser. Men är det inte ett problem detta att en återgång betyder också en återgång i ännu högre grad till ett privilegiesamhälle? De som har råd och möjligheter kommer ändå alltid att kunna bibehålla sin höga standard. Det är naturligtvis helt riktigt, och det är också ett problem i det här sammanhanget. Jämlikhetstanken, så som du nu skisserar den, är kanske oförenlig med den reduktion av människans anspråk på livet som jag anser att det är nödvändig. Och som jag tror att det är nödvändig, därför att om den livsstil fortsätter som nu har blivit utmärkande för västerlandet och som sannolikt kommer att sprida sig och bli global, omfattande, så tror jag inte att jordens resurser, naturen och resurserna står ut med den belastning som det här innebär. Så därför tror jag gäller för en var att det är ett bra recept för livet att försöka vara så oberoende som man kan. Det är olika människor, men i varje fall försöka eftersträva ett oberoende av materiella förhållanden och anspråk på alla de nyttigheter och konsumtionsvaror som den moderna teknologin och industrin ställer till vårt förfogande. Men om det är så att en sådan utveckling som du menar är nödvändig samtidigt leder till återigen en ökade klyftor i samhället och ökad ojämlikhet, är det då en önskvärd utveckling? Är det ett pris man måste betala i så fall? Det vet jag inte. Jag är inte heller säker på att det recept som jag då själv ville förespråka leder till eller måste leda till ökad ojämlikhet i samhället. Tvärtom skulle jag säga att det nuvarande levnadsstilen på många sätt befordrar den. Inte minst den elektroniska kommunikations- och informationsteknologin tenderar också att skapa ojämlikhet mellan människor. Så att jag tror inte att den utveckling som jag skulle se som önskvärd eller rent av nödvändig är en utveckling som befordrar ojämlikheten människorna emellan. I mitten av 60-talet blev Georg Henrik von Wright gästprofessor vid Cornell-universitetet i USA. Rörelsen mot Vietnamkriget påverkade honom starkt, och det var då han började reflektera i mer sociala och politiska termer över människans villkor och världens tillstånd. Men trots många vistelser utomlands har han alltid återvänt till Helsingfors.
Här håller han fortfarande seminarier och har sitt arbetsrum kvar på universitetet. Så i de här kartongerna så finns det kopior, fotokopior av de manuskript och också maskinskrifter som då bildar Wittgensteins så kallade Nachlass. Och det är en fullständig samling. Den är också, tror jag man kan säga, den bäst ordnade samlingen som finns. Den innehåller också en del kommenterande litteratur, till exempel de här sex volymerna här, det är sådana renskrifter av manuskripten jämte kommentarer som vi har gjort här i Helsingfors och som visar de olika skeden som Wittgensteins huvudarbete, Philosophische Untersuchungen, genomgick. Till Cambridge återvände Georg Henrik von Wright regelbundet. Men tiden som professor vid Trinity College blev kort, bara 3 år. Jag var fruktansvärt ung när jag då fick denna unika utmärkelse, kan man säga. Jag var bara 31 år när jag då tillträdde professuren här. Och jag kände traditionens börda på mina axlar mycket starkt. Man var då professor i filosofi i ett av världens viktigaste universitet och på en lärostol som dessutom hörde till de mest prestigefyllda som fanns. Jag var rädd för att spela den rollen av dess innehavare kunde ha dåligt inflytande på mig själv, på min intellektuella karaktär och förkväva kanske en del av min självständighet. Det är ett alldeles speciell orsak till att jag har denna anledning att komma tillbaka. Och den har nu igen att göra med Wittgenstein. Han efterlämnade en enorm, kan man säga, litterär kvarlåtenskap av opublicerade manuskript. Dels redigeringsarbete för publicering, men också katalogiseringsarbete och forskningsarbete rörande dess historiska ursprung. Det engagerar mig fortfarande, kommer nog säkert att engagera mig eller kunna engagera mig ända till slutet av mitt liv. Så att jag har alltid en verkligt god anledning, ibland kan man också säga ett slags moraliskt tvång att återvända hit just för den här sakens skull. Du säger att det här Wittgenstein gjorde kanske det största intryck som någon gjort på dig, och ändå så säger du att du egentligen inte förstod vad han sa. Jo, det stämmer, och det är något av en paradox, men det är nog en så att säga begriplig paradox. För jag tror att Wittgensteins tänkande är mycket mångdimensionellt på det sättet att hans problemställningar, det är sådana som man känner till från filosofin, en vad som har ens en obetydlig kunskap om ämne. Och eftersom han är helt fri från teknisk jargong och terminologi så kommer man lätt på tråden. Och likaså så hör man och förstår man och på varsen kanske av vad man vet om ämne. Att det här är viktiga saker som man har något viktigt att säga om. Så mycket förstår man lätt. Och så förstår man kanske någonting sen lite bättre och någonting lite sämre. Men det blir hela tiden kvar en bottensats av saker som man ännu inte förstår, men där man förstår att det finns någonting. Om man försöker så att säga gräva i den så kommer man till nya insikter och nya djup. Det är mycket utmärkande för väl alla verkligt stora filosofer att de är bottenlösa på ett sätt. Det finns hela tiden, man kan hela tiden gå djupare och djupare i dem och finna några skatter.
Jag har i viss mån kanske blivit fed upp eller börjat äcklas av ordet humanism, för det används så ofta för både strävanden och åsikter som jag finner antingen naiva eller också betänkliga. Så att det är hur menar du då? Humanism identifieras ofta med en starkt sekulariserad inställning. Men jag tror att en sekulariserad inställning för all del är min egen inställning också. Men det är också en inställning, eller samhällets sekularisering är också en sak som är fylld med problem. De ideal som de som kallar sig humanister kämpar för är ofta sådana som jag själv finner antingen ogenomförbara eller också kanske rent av tvivelaktiga. Det är sen en annan sak att man kan skilja mellan, alltså man brukar skilja mellan human och humanistisk. Alltså att för humana mänskliga förhållanden och för det mänskliga ville jag aldrig upphöra att tala eller kämpa. Men det är inte riktigt detsamma som att företräda en livsåskådning eller livshållning som man kan kalla humanism. Jag ser på saken nu nog lite annorlunda än jag gjorde då när jag samlade ett antal av mina tidigare essäer till en bok som jag gav just denna titel. Just det här med talet om mänskliga rättigheter, det kommer fram i så, och demokrati, kommer fram i så många politiska ställningstaganden som behöver de här orden för att kanske lite täcka över det som är deras väsenskärna, som kan vara helt oförenlig både med demokrati och med mänskliga rättigheter. Vad finns det där då, om du tittar till utvecklingen och vad som händer runt omkring? Vad är det som inger hopp när det gäller kampen för det humana och det mänskliga? Finns det någonting som inger hopp? Nej, tyvärr skulle jag nog säga att det finns inte någonting som man kan peka på som någonting verkligt hoppfullt. Jag nämnde ju redan här tidigare om att det nog finns sådana tendenser i tiden som i och för sig måste anses vara glädjande för människans sak, som just den gröna rörelsen till exempel, den feministiska rörelsen också åtminstone delvis, och sedan just ja, jag vet inte riktigt om jag ska våga säga demokrati och mänskliga rättigheter, för det ter sig eller fredsrörelsen, det här ter sig för mig så ofta som så standardiserade och på något sätt etablerade eller insugna i en virvel från vilken de inte kan komma lös på ett sätt som verkligen gör att deras ideal skulle förverkligas. Så därför, det är ohjälpligen så att jag inte kunde säga att det pekar på bestämda tendenser eller rörelser i tiden som definitivt jag skulle betrakta som hoppgivande. Tycker du att filosofin spelar någon roll eller kan spela någon roll? Det är svårt att säga. Om man med filosofins roll avser dess kritiska roll, dess funktion som en faktor som uppmanar människan att reflektera över sin situation, så då tror jag filosofin alltid har en faktor som alltid har en betydelse. Men däremot så tror jag inte att den betydelsen ligger på ett kollektivt plan, utan det ligger nog på det rent personliga planet. Men möjligen kunde man säga det, att jag tror att det är nyttigt och bra om människor under sin utbildningstid när de studerar får någon form av kontakt just med filosofin, för att filosofin är ändå i vetenskapernas familj en mycket särpräglad fågel. Nämligen hur då? Särpräglad på det sättet att i motsats till de positiva vetenskaperna som samlar fakta och utvidgar vår kunskap, så samlar filosofin inte fakta och utvidgar inte heller vår egentliga kunskap, utan dess roll är att kritiskt reflektera just över den kunskap bland annat som vetenskapen ger. Så att redan på den grund så står filosofin liksom på sätt och vis på sidan om den vetenskapliga utvecklingen.
y en muchas calidades personales de él que lo hacen una persona verdaderamente, como se puede decir en español, querible, con una serie de inseguridades, a veces ante problemas que a uno le parecen triviales y que para él se transforman en problemas de reflexión. Por ejemplo, comer con él en un restaurante es a veces difícil en el sentido de que para elegir el menú, eso puede ser un proceso largo de pro y contra de acerca de qué es mejor comer en esa oportunidad. Estudiosos del concepto de norma. Vimos también que según este autor podíamos distinguir varios sentidos en los que podíamos hablar de normas o varios tipos de normas. Uno de ellos era de las reglas definitorias. Es decir, aquel tipo de reglas que regulan una conducta que no existiría si no existiera esa regla. Habíamos visto también, de acuerdo con la teoría del profesor von Ried, las reglas técnicas, que son aquellas que establecen la relación entre medios y fines. Den avhandling som nu ventileras här, den heter Norm och handling hos Jörg-Henrik von Wright. Och den handlar alltså om mina egna bidrag till normers teori dels och handlingars teori dels. Hasta ahora se pensaba que las normas eran un discurso no teórico, no se podía seguir una lógica, no había racionalidad en las normas. Von Ried fue el que consiguió introducir la racionalidad en el campo del derecho, en el campo de las normas. Creo que habría que comenzar diciendo, ¿para qué sirve el derecho? El derecho sirve para guiar las acciones de las personas. Von Ried se ha ocupado del concepto de acción y de la estructura. ¿Cómo guiamos las acciones de las personas? Las guiamos con normas. Von Ried se ha ocupado también del concepto y la estructura de las normas. ¿Y cómo valoramos las normas? ¿Cómo sabemos si son buenas o malas? A través del concepto de valor. Y Von Ried también se ha ocupado del concepto de valor. De manera que, aunque él no es un jurista, es probablemente el filósofo más importante para los juristas.
också om det med åren blir mer ansträngande att resa, så är det fortfarande för mig en så viktig källa till intellektuell stimulans att få vara i en ny miljö, träffa nya människor. An introduction to our meeting. It could be good if I make some questions first and then we have the opportunity to have a dialogue with Professor von Bricht. Es una de las pocas personas que yo conozco que escucha. Él escucha los argumentos. Y es una de las pocas personas que yo conozco que siempre da respuesta a las preguntas. Y me parece a mí que esto da respuesta y este escuchar es algo que revela que él toma en serio las personas. He always takes people seriously. Y esto me parece que es la forma mayor de respeto. Y yo creo con él uno se siente tomado en serio. Y esto no es muy frecuente, pienso, en nuestras relaciones humanas. Well, I only would like to know, if it's possible, your actual opinion about the problem, if a logic of descriptive proposition on norms is the ontic logic. Yeah. That is a very, very good and central question about which I have thought a great deal and on which I have also changed my views a good many times. I mean, this issue. A lo largo del tiempo hemos ido creando una excelente amistad que muchas veces se ha mantenido por teléfono o en cartas en donde están todos los matices, por ejemplo, entre que algo es probable o posible. Es posible que nos veamos, pero no sé si es muy probable que nos veamos. Före Harrisburg, då var det ju ytterst osannolikt att det som hände i Harrisburg skulle hända. Men sen så fort det hade hänt, då rakade ju sannolikheten plötsligt upp till inte mindre än 100%, så att det blev nästan sant att det hade hänt. Enligt alla hittills tillgängliga sannolikhetsberäkningar så har det ju varit så att en sån där olycka inträffar kanske bara någon enstaka gång på flera tusen år. Jag menar, då är det ju inte särskilt troligt att den skulle ha hänt redan nu. Utan det är väl i så fall betydligt mer sannolikt att den har inträffat längre fram. Ja, och då kommer saken i ett helt annat läge. För jag menar, det kan ju inte vi ta ställning till nu. Då. En obeskrivlig skoj. Och riktig. Och förstå att det som hände i Harrisburg inte kan hända här. Eftersom det ju inte ens kunde hända där, vilket ju hade varit mycket mer sannolikt med tanke på att det var där det hände. Jag tycker den är alldeles utmärkt. Jag skulle nästan vilja ha den. Men jag kan nog tyvärr så här på rak arm inte säga någonting annat än att den är inte bara utomordentligt fiffig, utan också synnerligen karaktäristisk för det. Wishy-washy sätt som politiker, också ekonomer och det så att säga så kallade praktiska livet, men resonerar om saker och ting och hur de kan sen vända på orden så att ingenting blir förklarat och allting blir bortförklarat. Hej. Står du som en staty eller kan du ta ett steg? Nej, jag tar bara ett snedsteg. Ja, bara ett snedsteg. Välkommen. Tack.
den här vissnar. Herregud. Ja, det är packat. Ja, det måste jag säga. Det var, men du borde ha fått ett grönt blad. Jag känner mig som... Det var på Lilla Teatern i Helsingfors. Det är du ju också. Ja, ja, ja. Vår tidigare styrelseordförande hade tyvärr avgått med döden och var professor. Och det var lite fråga om naturligtvis folk ur näringslivet, men jag motsatte mig det i alla fall starkt. Och så hade vi turen att få göra Henrik von Wright som styrelseordförande. Vilket ju både var en mänsklig tillgång, en konstnärlig tillgång. Och samtidigt hjälpte han oss i vissa ekonomiska svåra situationer som ju alla små teatrar har. Den tar du. Jo, men jag fick ju vad det rör vid här. Och en sak som man ju då kan sägas veta, men man vet ju inte heller hur den sen förverkligas, är ju att EU strävar ju till att bli mera än den marknadsorganisation som det ursprungligen var och som det ju i stort sett nog och väsentligen är fortfarande, så strävar det ju till att bli också en politisk och militär union. Med andra ord, om den förverkligas så uppstår det då en ny stormakt som då kan kallas Europa. Ja, och då uppstår frågan att hur kommer den att förhålla sig till omvärlden? Omvärlden är ju då dels österut och också söderut. Medelhavsområdet och det här mellaneuropeiska gränsen till Östeuropa, det är ju två stora problemområdena. Min förhoppning är att vi, om vi nu kommer in som det verkar, så finns det ju en viss chans att Finland och Sverige, liksom England och Danmark och så vidare, kan bli en så att säga motspjärnande och kanske liksom försöka att innanför EG kämpa för det så att säga upplösning. En orsak till att jag var intresserad av den här gästprofessuren i Leipzig som jag nu har är det att där lever man ju i skärningspunkten mellan öst och väst. Inte bara mellan Östtyskland och Västtyskland, utan man har också starkt intryck av att det är där intressena österifrån, och det betyder då i sista hand från det ryska området, sen möter intressena västerifrån, och det är inte bara Tyskland utan det är hela EU, och det är också mera än det, för det också, där kommer också sen Amerika in i den västliga bilden. Så där ser man eller påminns man på ett intressant sätt om att här finns ett område av kolossalt stora och latenta spänningar. Nu kan man ju tala om det här egentligen hur länge som helst. Det som jag kanske framförallt är rädd för är det att i och med att de här gränserna mellan de olika nationaliteterna i Europa bryts ner och de här så kallade nationalstaterna småningom vittrar bort, som de väl kommer att göra, eller i varje fall deras inflytande kommer att försvagas oerhört, så går den enorma kulturella diversitet som utmärkte det gamla Europa. Den diversiteten kommer ohjälpligen, det ligger i hela den här strävans riktning, den kommer att försvinna. Det här är ett oerhört oroande med hela det här Europa. Inte bara för att vi förlorar kulturellt, som du nyss påpekar. Men jag tror framförallt att det är enormt farligt, för människan är så dåraktig och allt är så irrationellt. Att vi ser nu redan på det ekonomiska, nu när hela världen knyts ekonomiskt samman, så behövs det ett minimum av någon sorts kanske fel på datorerna på börsen i New York eller någonting, för att vi ska råka ut för vad som helst. Hela Europatanken är bara ett steg på att vi mer och mer knyter och blir alla beroende av varandra. Jag ser alltså faktiskt det här i ett ännu längre perspektiv, inte bara i Europa, utan att det här är en utveckling som helt enkelt verkar så farlig att jag inte liksom kan riktigt tro på att vi kan backa och på något sätt försöka lite skapa vissa sådana här skyddsmurar. På fartyg har man alltså sådana här däck man kan sluta så att inte fartyget sjunker, för det finns sådana här väggar emellan. Men det är ju det som vi nu avskaffar, alla skyddande väggar i hela vår civilisation. Där har du sagt det mycket, mycket bättre än vad jag själv lyckades just uttrycka mina egna tankar. Ja, jag var hemskt, jag blev lite gripen att höra att du sa så just precis det som jag själv ville säga. Man kan också fråga sig om jordklotet helt enkelt är kapabelt att bära den börda som det är för den.
Ja, säkert om vi skulle vara så att säga rationella organiserade varelser, men det är vi ju minst av allt. Nu skulle det säkert gå att organisera upp hela det här, både politiskt och ekonomiskt och allting. Men eftersom människan är så irrationell och liksom bara handlar på grund av helt blinda instinkter, så blir det ju aldrig så. Allt går åt fanders helt enkelt. Det går allt åt fanders om vi inte får en kopp kaffe snart, jag måste säga att... Du värjer dig ju ofta och mycket mot att allt för ensidigt blir betraktad som pessimist. Men är det inte någonting man måste finna sig i när man samtidigt säger sig tro på västerlandets undergång? Det vill jag inte nödvändigtvis säga. Och tron på västerlandets undergång kan man, vilket jag tror att man kan tala om på ett förnuftigt sätt, och kalla någonting västerlandets undergång. Den västeuropeiska eller europeiska kulturen har på något sätt till sin inre utveckling, tror jag, löpt en lina ut. Och om det här är någonting som man har anledning att sörja eller inte sörja, det kan vara svårt att säga. För att i och med det att en lina har löpt ut, så skapas det också nu rum för någonting nytt. Och det nya som det nya kultur eller det nya kulturvärlden som ska växa fram, om dem kan vi ingenting säga i dagens situation. Men man kan vara i varje fall på spaning efter dem.